Nu går det käpprätt åt helvete. Säg mamma. Idag är den nog lite blyg, tror jag. Kan du säga pappa? Nämen, vad är detta nu då? Hej, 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 hej! Nu ska vi titta på ett race med båtar. Bara flyg fram. Så håll bara i hatten nu. Boat ride. Hej. Ja, den turen, den gick inte av för hackaren. Jag hade själv inte utsatt mig för det. Ja, ja. Men nu ska vi gå till något annat avsnitt. Nu ska jag berätta en liten historia som är sann. Det var så här en gång, va? Jag hade en kompis. Ja, egentligen så var de inte riktigt schyssta, för de var bara hemma hos mig för att spela tv-spel. Så var det så här, va? Att han sa till mig, den här killen, att han är frisör. Han var väldigt ung, så jag tänkte väl nästan om han är 16-17 år kan han väl inte vara. Men han sa att han skulle klippa mig i alla fall. Och han satte igång och klippa. Han var ingen vidare på det. Så det blev så här att det blev så väldigt vint och snett. Så han var tvungen att klippa av mig alltihopa. Och första gången jag var flintskallig, helt flintskallig, utan ett enda hår på huvudet. Så lita inte på folk som du, som säger att de är kunniga på saker. För det där, det där kan ju vara både si och så med. Hejsan! I dagens program så har vi med oss en liten, ja, vad ska vi säga, en gäst. En liten hund. Och den är så söt. Ja, du är fin du. Ja.